Jag tänkte visa er ett portabelt stängselaggregat som vi har gjort här i Sundhult. Det här är en skrilla ifrån Biltema. Så har vi en solcellspanel som finns på exempelvis Claes Olsson eller Kjell & Company. Just det här, den här solcellen är 30 watt så att den laddar batteriet ordentligt under den tiden då det finns sol. Och den här skrillan, den kan vi öppna här. Och här inne så har vi en regulator för solcellsladdning som vi har satt i det här facket. Och så kan vi öppna i det här facket också. Och då ser vi här under så har vi ett stängselaggregat. Och under stängselaggregatet här så har vi ett batteri. Så det här är ett komplett hemmabyggt system för en solcellsdriven stängselaggregat då, som ska fungera bra och lätt att flytta och så. Och den här regulatorn som är här uppe, vi kan titta en gång till på den. Lyser den stadigt här så betyder det att solcellspanelen ger ström så att bilbatteriet kan laddas. Och sen så finns det en dual som heter load. Och då kan jag trycka igång här. Så. Och när den lyser stadigt så betyder det att stängselaggregatet här under får spänning att drivas. Om man kopplar in solcellerna på en terminal, bilbatteriet på ett och så lasten på en. Och i lådan så har vi ett stängselaggregat. Foga 500 dual. Och dual står för att du antingen kan köra det via 12 volt som vi gör här mot bilbatteri. Eller att du kan via en liten transformator stoppa in den i väggen till 230 volt. Så har vi anslutit jorden här. Går ut till en terminal på sidan som går vidare. Och likadant med andra sidan som vi kan koppla in till stängslet här sedan. Under stängselaggregatet så har vi en platta som följer med den här skrillan och där ligger bilbatteriet sedan. Och så finns det en säkring här för att skydda batteriet också. Det är vad som finns i den här lådan. Ett enkelt sätt att bygga en eget solcellsdrivet aggregat. Och sen så har jag gjort anslutningar här på sidorna så att man kommer åt på utsidan med... Oh, jäklar!